Ta med din bil till Torsås bilservice. Här får du felen fixade, servicen utförd och besiktningstvår släckta. Vi servar alla bilar, nya som gamla, och lämnar 3 års garanti på de flesta arbeten. Givetvis gäller din nybilsgaranti vid service hos oss. Vi har även bilglasreparation, däckverkstad, tillbehörsbutik och bensin- och dieselförsäljning. Helt enkelt allt till din bil. Välkommen till Mekonomen Bilverkstad, Torsås Bilservice.